Hei tid, så det etter her vi noe som parste av Gjerstamålet. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljoa, Paul Færre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og et som heter Gjerstamål, så får jeg en for å sprida på hva det ligger hånda Gjersta i det. Ja, det verset ur Johannes 16, vers 12, da Jesus sier alt mot tøyt, og tøyt mot, og vår en dørmæter, og i tøymon, altså og i ok. Det jeg også når jeg kom og tvalt vi, og det ikke nøyt det her, men det visste jeg at det kommer alltid, det kan nøyt det tre. Ja. Og så det her, nærvær herrens, da hun kjennes en så vinter og eimor, streimor av hele antans nærvær. Og en sanger sier til han som en sterskere streimor herrens frier og han djupor, miltor, eimor, og stilt han hjertet kjer. Og teker til meg og brakkar sted til han. Sjæla heim av glede og så til ankla le. Og ikos 4-8 salen kvill og fann og aldri vika sjælan som bygd av han. Så det akkurat. Det sånt och folk alltså. Det personliga vi herran och i det dagliga livet. Alltså det är ju också om alltså. Stöttningar mycket där. Och tajt så först in tilta och i där självon. Så här han. Han var ju så ständer och hjärsta okkara. Kärlek gott ser uthälter och hjärstan okkara. Vi har antan som giv nog ner. Han sitter oss nu flörtel och hjärstan okkara. Alltså som tryck var han. Och så det så ontefullt att fara in. Som sier Sinje Sanchin, herre jag någon offer døyra. Inne chat här. Så säger han, inte frien kan förstøyra. Inne chat här. Folk kommer i jag någon verse. Heile under tøynen verset, og så framveis. At det nækka som virkar av hentan hatt, som rann framfyr med de USA løtene, til en løsning av hattene som kommer i rocken, som fylltje, og æren av tilværende legger en sælan fri iver minne om dette menneska som bor i och från några människor alltså som tog hans och utan att hova vita in till och tog till helianten som som har ju skapat från några människor i och det är självant inte något som sast alltså det är ju antansverk och antansverk det är ju det som har vi goda ger och som lever och jag kommer i hjärtan och som hever så mäta något gott att vara och alltså det vet också med det här han säger att han sa av säckning ganska lösne hästa vid säckning alltså det är tajt och så av säckning alltså så det är som där ekkavar åter till tog och så var säckna det är att göra det och komma till människor. Akkurat som jag gör det nu, jag var inte med jag nämnde det här. Jag hade till så igen vi var och senast. Nej, det är mig se att det är säkert. Jag kände, jag var inte fysioterapeuten och kände jag otroligt trångt att färra till denna bygd. Här är ju en tjonbo och först det var här och skulle visa att det var det inne. Och så fick jag på Facebook att veta att det var så hörde om det. Och så kort jag. Och man är väl inte in jaren i kort. Men jag stod utanför så visste jag att jag var inne. Då bilen stod här och så ringde jag in och så. Det första var inte han kvarnan säger vem att jag kom in. Det var att Markom ber jag om att du skulle komma. Ja. Och så så stod bilen och i tunneln och vi ontrast i det här. Då stod han så lunch. Men det var bara tog att jag ville vara tvåst. Trycker och i. Det var Guds vilje att jag skulle färra in till dig och så. Och så sitter det här där han vi bara sett med ösne och
Och när vi bakar bollar och allt det där. Och allt var så heimligt. Oj, heimligt som man säger. Ja. Och så säger hon till att mamma är blir sjuk. Och han ska bli vidger och så framvis. Och så nu och i Jarre, då för att en sån fick jag veta att han skulle till Lankomanatejn, ner till Danmark. Och bara att jag hette här, att komma, att vara tjata med att låta gås lyfter och gås fri och gås siktningar och som här. Han som sa vid siktningen ska lösna hästar vid siktningen och det var inte små vid siktningar som Romast i hovan och allt det gåva som sjå jag kom samman och görstene tog Herren fick dåligt och höjer för detta väl liva jag löjve tjakom trivån som såg det här. Det var helt enda standard. Ja. Det är alltid, ja. Det är som till och med bara inte hade börjat läsa det. Det är så tryggt och fast och grundfast det här frälsan är. Hon är inte bara ett verk som är ut av onkron. Men det är färgen själver som sänder sånt i heimen. Och nu samtalar där. Eller han tar vi färgen om att det ser vi i skiften här. Och att det är allt mycket är tøyt och mycket och är våren dyrmäter ut heimen. Jeg ikke langt i heimen, men hese i heimen. Og jeg kommer til tøyen heile i ferie. Hva vet jeg i navnet tøyen som tog i mer, så det kunne være eins og vidt. Altså, at være vi han, det finnes ikke noe større. Og jeg tykker at det hever, og med det står en tøytning til at vi som tykker at vi virkelig være opplyst om det her innanifra. Ikke bare her oppe, men at det være vi hele andan, som du langt har nevnt, at det være lett opp for okken, hvordan innanlitt og dyrabarste er det. Det er ikke noe som vi halter og i okkere hånd, og kan gleppe okken av hånden på nære måter, men det er så integrera och i god självan. Att det är ingen som kan komma och pilka vitta och akkara okom. Alltså för toucharen så igen det är ju vi har gått här. Vi tar i bla sjukur på den. Och så ändade vi 3 januari för nyra Rödsjukhus och var här. Nog så länge tog och ta började vi. Jag har en iPad att färra ut av Facebook som jag finner från någon annan son som gammal en jälagav till. Det han är finns en annan en nutjana jälagav så gammal hentan jälagav från sig. Och jag har haft något snack vitt att göra så annorna och hese basichen och det hjälpte dem till rättes och i Klaxvik samma vi gör och och så började jag på det här och lite ana i att Facebook skulle lägga med och i det mest ändliga samhället i närkant har vi haft vi herra. Personligen alltså. Då att jag var vänner vi tryckvante som kände och det var som vi säger att det kött att bryta som vi sen Sanchez och försikna ta att vara bravor band i högt och stärst. Och jag någon ta att lära kvätta kärleksband i värst. Det är köttet, det är mätliga köttet. Jag förväxlar så att det är gamla. Hetta vi hona. Och det hette hever själva inte vi hona gera, men du kan inte bruka hona om samfunnet ut vi herra. Det är inte hone och som vi drakna hona. Det är mittlen människor som väl känner allt så kvar öron och det är inte alltid bästa som man är känd för ja. Men så kom vi ut av Facebook och nu är det människor som slett inte känner. Inte till att det är en arvelse en vid, men de känner inte och jag bestämmer mig till att det ska
ångan heter her vi att vita. Det ska ånga vitan få mer om dig utan till att heter min bror eller heter min syster här. Akkurat, ja. Anjan. Vita bitchat och vi tog vitan inne. Tog att stolar oss när läsa se till hur man själv ska vara självandet gör det egentligen. Det ständer att kärlek Guds tvingar oss, säger han här i 17 Korinthierbrevet kapitel 4. Ja, vi tar dömt så, det är 5. Det är 5, ja. Ja, vi tar dömt så, øyner deg for alt, så det alt deg. Og han døg for alt, for de som livet ikke langt skulle livet for selv, men for han som deg opprystende for deg. Og så sier han, her etter kjenner vi til ångan etter holden. Altså, godt kjøpman kan være via sånn, det har vi slett ikke også om. Jeg har bare handlet på det. Ja, akkurat, ja. Og om vi tar kjent Kristus etter holden, så kjenner vi den ikke langt og så, du om du gjør Kristus igjen og skapninger, og det gamle færre, og det gamle våre nøyst, og alt det her fra gode som og i Kristus samte okkom visse sjølvan, og gav okkom tjenest og sattaren her. Ja. Ja. Bare vent atter til det året vi hona. Ja. Så alltid det som i tøysamband at det et alt for vekt år. Ja, akkurat. Så honen, sammen vi herren, så djuper og innallige. Ja. At jeg hadde ikke vidt hava noen år som klarer at løse det. Og hun middelmenneske, det jo alltid godt da. Ja. Men dette her bare så offentlig nekv sterskere. Altså, jeg vet ikke nækka som kan se meg luktnast vid det. At kjenne han innan ui mer sjølven, og kjenne at han fri, og han tokka som han hever. Det er helt overforstøyelig, overforklarelig, at Gud skal hava tokka ui mer. At han, og faktisk finne hona ui at være samme vimmar. Det er bare så størst, og herfra, altså, tilværen verer helt arvese ut fra tog. Ja. Vi vet hvordan det vi vinnerløven, de kunne gå færre. Men dette her vinnerleie som Jesus tåser om, vi syner i kapitlen her, i 15. kapitlet, at det kunne vi kalle ikke tjenere langt, nei, det er vinner. Tjenere vet ikke hva herre hans reagerer. Jeg kan skal lykke å lese det, for jeg leser det rett. Ja, han sier her, jeg kaller ikke langt tjenere, tjenere vet ikke hva herre hans reagerer. Nei, tikkun har vi kallet viner, til alt det som jeg har hørt av feirmånen, har vi kunnet tikkun. Og det er bare så størst at jeg vet ikke hvordan man skal ordentlig si til ham, men vi har vitan, vi får informasjon fra årene om alles her underfullt tingene, men det som talsmæren, som han omtaler i alles kapitlen her i Johannes, det som han gjør, det er at han omformer informasjoner og vitandene til noe livande som inne i jokken. Og det er nok her Jesus eisen da han sier at årene, og jeg har talat til dere ante, og liv. Tog blir det så elemoner av åren Jesus er, eller året Kristus er immun til menneskeår som, ja, altså, det er jo alltid godt å få godt av vita, det er klart da, men dette er bare så øyla lengt forbud til at han påstyrer veien. Ja, jeg har lykket som etter honen og alle skavjårene som vi har lyset vi, så har vi ofte ferdig Jakobsbrevet for troi. Og hukt etter det sånn her, han tåser om vursdom. Han spyr i vers 13 at hver vursor og skila gaur tikkara mittlen. Han vurser vi gavun abbore verksøyne og spek for vursdom, så her kommer så atter et uttrykk, spek for vursdom, sa. Men her har ditt borska øvund og hotel strøye hjertan tikkara, så rauset det kan ikke
og ligger vi ikke med til sannløkene. Og så løser han først han av vursdagen. Han sier at hesen vursdagen kommer ikke omanfra, men av jøren, av naturen, av et eller annet. Tøy her øvund og hovor til strøy, avskil og alt som ilt Og så kommer han her til etter vursdagen omanfra. Og han har vi sammanbord vid kärleken fra godet. Det så å si at det samme. Ja. Av vursdagen omanfra i fyrst røynor, så er han frisamor, mildor, lealior, fotler av miskon, og gavon og avvokst. 8 flokka kjenslo, og ikke bare øyt. Så legger han at og avvokst og rattvisner verer og frie saer taimon som får frie det. Ja. Så her sitter du fremman fire, som du møter inn i det her selv. Vursdagen fra god. Som hever skapt et åndefotla menneske som utar her. Dolta menneske hjertans. I en spekføre og stettla antøyt og for gansle prøye som god til ekvelig døyra bærst, sier Peter i sin første brev, 3 kapittel. Ja. Så sier det, vet du, det ut der. Og det et enda mål. Det var sjølvant til at du skulle være en himmelborgare, du borgerskapen her, og så gjerne at du skulle leve som en himmelborgare. Og ikke som en som ikke utfra taimon ta med meg en regler som det gamla mennesker lukka som strøyest vi at liv opp til, altså. Ja, akkurat, ja. Ikke det. Nei, men det er så akkurat dette her vi avvokste, ja. Det her et liv som lever innan ui okkom, og det er ikke en fremmande pastor av okkom, det er ikke en invasjon av okkom fremmande, men vi blir gjort til en past av hesten her. Det er vidt ui gode, og god ui okkom. Og alt dette her fra gode sjølv. Det ikke nækka som vi som mennesker sjølv kunne kjempe okkom til, røyna at liv opp til, som du nevnte, Jan, etter du naturlige, vanlige, menneskelige, men god hever av kærleika og nøye og visdomsøynen. Just alt det her verste, som innbefattar Golgata-verste, alt som det vi bæg ved deg og vi oppreisen. Og så fyrer at han kan flyte inn og tega bygg innan ui okkon og gjøre okkon til pasttekere av en veldig verste som han har gjort. Jeg var så tøy, og jeg begynner i at jeg lærer hans intima årale kjenne. Jeg vil slett ikke avtakke det. Altså i antan som kom til mig så vi är sån himmelska för eja och ösnen vi tog för eja som man vill det skulle vara för att ut den här görnen. Så som jag bara säga att mälta rött hansara säger mer att Kristus rävor i hjärtan vi höll antan. Och han och är tjärman det kallar vi ögonen antas och i ögonen anta att utinna till som heter lika med skall utinna resten av livet alltså det kan hända rättning och så heter det att blanda samman mot likam och hans likam ja men så för ögonen likam han har ju likam att vi då där han känner tog han till templet antans till husgods och han ska viska ut i men samtidigt så snackar han vet det akkurat som om att det är ett likam tog att vi det rätt. Ja. Alltså det är märkligt att uppleva att det är som jag nämnde om Victor där han stod och talarställen om först för jag var samsmöte han 13 år gammal och han kom in och hette här han är tala och att nicka och att rört och att lucka som vi och prata han sa han lite något ställe lust och ja nu halta tid
Att detta var gott, säger han. Vi må någon enkla åren och enfalt och åren kunde Herren tala så stärkt till tyckare hjärta. Men hade ditt hörsta nu något. Ja. Alltså. Men vi känner inte åtta natterna som har Herren. Så är han helt inte åt till enfalt och åren av samsmöt. Och Titus så läser 17 Korinthierbrev kapitel 12 och då läser det här att Paulus säger att han så armen där är och sedan så ska alltså huxan tyckara spittlast och väntas från att enfalta troskap emot Kristus. Här enfalt. Ja. Så löser han den ner efter hur det är värre. Och så får han in i sitt egna liv och visar hur hans liv är värre. Och tävlarna så starka avskan av en ungan man som sitter och läser att det är han som kommer ner till 8:e vers alltid där och i 11 kapitlet och i 17 Korinthierbrevet där han säger till han omframt allt detta har vi det som kvantiteter med ofri omsorganen för det ötlån samkomna. Så löser han tillstånden kvar är vajker och en övervajker, säger han. Och kvarje vill vara avstått utan det bränner mer och ska det rösa mer. Så ska det rösa mer av vajklaga mojnon. Så tar det vajker är det stärskor. Ja. Och allt i herran. Ja. Och hit allt är i halten. Alltså att det är bara så stärkt. Jag minnes väl hur jag det är för att mynta mig. Till att täcka det till mojnon. Och till nämnde jag en som inte tar det att täcka det till så och Arne vi börjar va. Att för rävligt är kvar är värre hvis vi nu inte tar det till mig. Och så att jag Paulus skriver om sig som ett universal som ingen annan kunde nå upp till. Nej, han är nått upp till det som Herren vill till hävarna nå upp till. Och nu skriver han det för att få åkken till det samma. Ja. Ja. Och man kan säga alltså till människans liv att ha också blir störst så blir det så ouppnöjligt. Men det större är gott, det blir så enfalt. Ja. Och faktiskt större det blir enfalt där i ärta. Och det här vi ta människans liv förstyrar liksom till andliga tjåkon att vi förväxlar som du säger Johan, ja. Vi mittlar det här och röjna faktiskt vi människans liv motiven och maten och det man helt vara rätt att få det andliga att fungera. Och jag tycker vi nekva av oss har upplevt själva att det är samma struje. Meira vid har rönt, meira vid har strust. Minne är kom på sjur och chattar och tinkre är vi själva blivna. Men han släpper att lite och uppa. Ta blir allt så lätt och ta blir så gott och ta är det verkligen en hon ute ja. Ta lövna för mer nu är kort i över här av skala vi så fotar rökt och så man beskriver att gänga till allt det här för jag har alltid lika med kajrant ordentligt. Gott man har så. Och så får jag också om det han skriver, Paulus skriver till Timoteus. Och gör en kapitel och vers 8. Så vet du att stärskor och i nagen och i Kristi Jesus. Så vet du att stärskor och i nagen och i Kristi Jesus. Det är som du har hört med tala. För annan till och i händer. Och han förklarar hon allt det här. Och så säger han till att han som är här tjänast. Han läser inte fänga omsorgen för Jesu liv. Nej, han vill tacknas till honom som tog han i tjänast. Ja. Att det har det uttryck. Vill du tacknas till honom som tog det i tjänast? Det är spårning. Det är inte något annat. Det är inte vi människor att göra. Det är mittlen te och han. Som så hvis du vill. För det här var nekve människor att göra. Men hvis inte vill. Så vill han inte på sig tog. Alltså tog som han vill människor.
Så kände jag det i munnen akkurat ja. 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 Man kan säga så stäcka det här, hvis vi inte vill. Ja, så stäcka det här alltså. Då han ändrar här i kapitlen vi säger att ja, han säger om att det är att du tjänar i Herrans och inte strujas. Det ska vara milt och öll och för en lysning av hesen här inte strujas. Nej, milt och vi öll tålen till allt han ska vi späk för i av att han som sätter sig emot det. Så kommer det året ganska god till å øyne for undertøy noen omventing, så det kunne vakna astor ur snærre og djevelsens, så jeg hånden der det fengt til det vilje hans. Her stendte du. I enden av øren kapittel i 17 til Motsjøbra. Ja. Her stendte du. Vil du hatta, eller vil du det ikke? At det øyne som halte, strødde mot i hesen og i munn og liv. Helt utroligt. Og Paulus sier her i 4. Korinthbrevet at han arbeid morgen til atler, 12. kapittel alltid. 15. ja. 15. kapittel her alai og Opprettna kapitlen. ja, og han sier ja, arbeid morgen til atler og så løser han etter, så sier han, nei, det er ikke, men nei er godt som vi med er. Ja. Altså, det er så stått litt av lesa, at du ser, ja, kom nå og si akkurat, og litt. Nei, det er ikke, men han. Ja, du har sagt at det her, at det blir til det store, så får han at det til det eima. Det får til det eima, til det milta, og det er, ikke strøyast. Her som han altså. Ikke strøyast. Det sier meg alt mest. Ja. I heien da så at han øy mer, altså, bare med i øynene og øren og øtlen. Nok så lunch. Det skulle rundt om med verden også så løs, i mist, altså. Meningene var så sterkere, og jeg klarer ikke så meningene, altså, jeg tenker der. Så kommer strøy inn og i. Og badna hjärsta, et eller ungdomsens vipprekna loj, det kommer avfrir inn. Og vi talte alltid at det kommer av tog hesen her, øyeliga som henter, og folk var så lengt at ja, skriften sier vi skulle ikke takke det på tongene. Det sa jeg nå i les. Ja. Til skam, til synda takke det på tongene. Ja. Men det kommer av strøyen som vi skal løyga inn i akkurat likam, og det ångar rett til okkur lang, det strøy. Nu läste här till Jakob, här säger han att jag kan läsa det att men här var tid baska övund och ho till strøy i görsten tyckare, så råstycken inte och lik inte mot sannläggarna, och så förklarar han att hesen visdommer kommer inte om han ifrån, men av görende, av naturene, og enta av ytlån ant. Ja, men det mörker och ljus. Ja. Det inte så året. Som det platt jag säger om när grav och sådana. Här är inte gravsvanan, jag går spött. Alltså. Det är bara så. Ja, det är så akkurat det. Och här är det kvar i syn och läge. Här uppe för sig själv. Ja. Med att se och herrarna. Ja. Men det mest just är också och så vid akkurat mittlen. Om det som det här som han säger här att så här övund och hoved strøy avskild och allt som ilt är. Det mest just. Men jag må halda mot hjärsta rent. Och det är bara det att färra vid allt han vägen. Att vi ser för mer, du ser för här, Anja hon har sett så här, och det upplever vi att det här, alltså, ja men hur siktene det inte? Hva kan ikke nåast og utrettast? Ta og hatta ræver i middelen sikken i herrene. Og ikke tog at jeg må si, altså, det er fantastisk som man opplever det her, og så utrolig nekvån imenskån sammenhengen. Sammen vi så øyne nekvån imenskån menneskene eisene, at akkurat dette her til stier, hvis det visste om man er fra.
Alltså ta kvart ett navn så ena för ska fallna. Navnet Jesus stanta skall. Och att det här minner vi alltid att här och är här vi hoa för att han ska ju vara egen. Ta onte folk ska lösa allar över iver sång och hörspel och himmans glädje om navnet Jesus, det navnet som av ötlom ber. Då är inte annan navn kan frälsa och geva. Inte navn som Jesus är. Här må är allt ända. Och säga, väl vi hinnom. Det kan inte släppa från mig. Minnes öjsnet här. Men nu lov vi klart så det är längt. Och det är gott. Och det är gott att bo. Så minnes det imiska personer som hötta fyra. Renna till mig inte att jag så med. Och vill det här vara gott framar. Alltså. Simmar och gott. Jag tycker vi har ju Jesus. Säger jag med mig. Det han kom först och fel. Jag säger ja. Det var en av stantan till jag höjde att säga till och mamma han sa mamma var undvärd och förklara för det. Och det blev så extra gav vi han. Till mamma lärde mig att vara gav vi släkt och folkfrinkar. Men det har vi spelat tankarlösen. Det var kärlösen gods och hjärta munnen. Och så gav vi honom näka. Och så är det givande. Men då han blev via komatter. Och han levde inte det samma liv som är. Alltså jag kunde gott färdiga att dömta han för det till hur han levde alltså. Och så gick åren. Och i sån ekva täcka, jag vill inte täcka för nek. Och så ber han med om att mala husen så att säga. Han åtte det samman vid en öron som sitter ute och så gör det att han lyckas som ivelit och så säger belöpen. Och så får vi kranabil och mala det där. Att ta er för att börja arbeta vid kranabil alltså. Det check bara så kött. Då är att du har allt chatar och du var alltid på plats. Alltid här som du skulle vara. Och då kan man inte attacka ett eller mön eller hövon vetch eller kvätta vär alltså. Så det liet och så gav han rockningen och så betalade han. Så kommer det natt. Nu kommer han och vitsa med. Så säger han, jag kommer att betala rockningen. Jag säger, för i huset som du gör det här upp. Jag säger, nej, alltså, det är betalt. Nej, det var en ek för lite. Det var inte mer än hälften. Och jag är betalt. Du är rockningen ut, så här har du resterna. Kär så väl. Här sars du och synder in i förhåll till. Mittlen män som var bröder i herran. Men vi sa oss inte ner i betestet eller någonstans. Så kan gå ären ner. Och så en för färg på med vitjarna kvarna som la sig sjuk. Och jag förhållt sig henne från herran. Och hon säger bara en av vem och det har sett och flöjde av kyrkfolk i början i gosser. Ja, det är kyrkfolk. Jag säger, ja, jag vet akkurat vad det var när jag är baptist. Så han det var bara så. Det var så last. Jag var inte kommit här som är baptist av inte kyrkfolk. För jag omfarma detta kyrkfolk. Ja, jag slett inte. Så säger jag och säger men är kommit hälsa där från Jesus. Vad säger Jesus? Han säger till att jag vill att här som här ska öjsen lända navn i henne. Vara tjamer. Ja, hon ska sucha dårt mojna. Och så framvägs. Så det är änden av 16 kapitlet som vi tog det första verset i jorda. Ja, akkurat, ja. Och så ber en av bön. Och till mest lever i hasset hennes där vi tja. Att det inte trygg, så räcker det inte male. Men trygg är inte bara näka som to helter är trygg. Nej. Trygg är en bärande kraft och i livet och ötlån som trygg var Jesus. Det är en bärande kraft. Om det är virsen eller översen, det har vi inte vi att göra kören. Det har vi att göra det som har vi mot likam att göra. Eller vi herrans likam. Han bor ut i. Till mot likam är hans likam. Och
Och så gånget då nej så tar hon och så färg in i kapellet och sitter här och så kommer Nes Paul in prästen och han står i pointa med. Så till Paul ska du inte se att det som säger ska här i det. Jag sagte mig ju till han att sätta samma som rätt i Nes Paul. Hatta klarar inte att koppla på. Det kan inte koppla på. Jag vet inte kvart vi tar vita som sitter här. Jag gör inte mina tjänst för människor. Jag gör det för Herre. Nej, gav oss sedan. Till läge, i ordning då. Så är det inte, och så var det i sig, och i förrösning har fyllt sig. Det gräver att det ger ju gärna visst det blir tidla. Och så gänga tojen, och jag lägger ut av Facebook och nu. Skriver i sin sonen till hessare konne. Och likar också som jag har lagt ut han. Och så får jag med till att skriva vad jag har haft samman med mamman och så skriver han att på en av vägen. Jag kom in till mamma och hon fortalte mig, det var en halvtimme efter när jag kommer hem. Det var sikna i vitsan och i hånden jag finns ut här. Och så kom det fram att han östen var en tryckvande. Och så skriver han det här och på här att den personen som jag nämnde Johannes som alltid rann till mig. Ja. Det var en nekver som han kom till att fortälja allt att du har sagt för honom. Ja, sørst. Och kasta breit ut av vattnet. Och du ska finna datteren så långt du gånger. Och så har satt ut om morgonen. Lät ikke håndna kvila at jeg løyra kvalte. Du varst ikke hva for å lukkast. Hetta eller hitt, et noen bare parstar vil ha gavur. Løyde hvis det er til at tar et godt antall i samfunnet sammen. Nei, sørst. Hvordan kommer vi vite det? Vi vet at det ikke utan vi så, Ja. Og vi tar ikke vi hest til å gjøre. Vi må ikke være tilbake til å så. Nei. Tøytera beravvøkst å så. Det sier vi så, det har lov i seg. Ja. Det er helt givet. Og det er dette som han mener vi er beravvøkst. Ja. Vi skulle beravvøkst og så. Og god er det han som sier ikke for at altså, ta jeg leste, altså, jeg kan aldri glemme det, så skriver jeg, jeg har samband vi han, og han vi nevnte i færen, og hin øysten er alltid i færen, og flere av dem er i færen, men Herren, han er den samme. Ja. Han er den samme. Han er den samme. Det er så helt understandende, jeg tenkte på at det nå, ja, det er ikke litt enn, det tar sin rett. Ja, jeg går det rett. Og dette her som Herre mynte meg av, og jeg ser tøyen, han mynte meg støvåt av at en øynstærke limeren, og jeg leter Herren liva og virka og især, oppfyller dette innsjansere, og i egn og lika med, og han så i nødja skapning til Kristus, og ætlån limen til oppbygging og i andan. Ja. Tøy til rått. Alt er rått. Tøy til lika med rått vi. Til nødja lika. Det er det som er. Så langt som det er her, er det tempelet som god bor oi. Ja. Og virkar i kjøkkenen. Et livvante lika er hans bostad. Og en livvante skapninger er hans bostad. Ja. Som at det tryggvande om atlan heimen er oi. Annars det er skoft. Men jeg har alltid lyst for at få til jeg skal ikke si at god er praktisk alltid. Altså, jeg skal ikke si at bare være praktisk er å være godsøttende. Nei, men onkan har vi vært funnet å være så praktisk som Herre. Jeg har onkan funnet. Nei, det er han forlengt en til som du nevnte jeg börjar vi. Som mennesker kommer. Ja. Og tog nevnte at det her vi håna litt. Det er så anstandende i år. Men
årene blir så veik. Det tas med det. Jeg sa det blir så veik. Det tog at det så størst. Så er det så størst. Og blir bare at vi tar faktisk ikke år som klarer Roma. Tog verleggen som vi kjenner innan ui okkona. Helt tror ikke til. Altså, tja mer ikke sint langkur til som vi vanligere kallar sint. Altså, sjålan det det sint, altså det som sint. Men tja mer sint ikke tryggva. Ikke tryggva ötlun tøy som god vil at skriva nyer og i bøyblene til mer av liv og i. Og ta i nevnet til, så kan man bare fære til 17 Korintbrev, nei, 17 Timotheusbrev og kapittel 3. Her måtte jeg enda av kapitlen at du kjenner fra baden av en høyla skrifter som kunne gjøre at det vysen til freds og vi trunner av Kristus. Og så sier han at skriften innblåst av god, det nyttelig til lærdom og alt dette oppfostrande og rattvise. Så sier han så Guds menneske kan være fullkommet først for å gjøre alt godt verk. Og det skal trygg til å gjenge nøyda. Men det ikke trygg som til fremløy. Han gjør det trygg til det. Til anlitt og Hanna. Ja. Ja. Det helt sikkert. Nei, jeg husker om at her, som Paulus sier her i Aten, at du god bor ikke i bygningen som gjør det vi hånden. Og etter her så har vi lintet til at ja, men hver kommer han, eller hver gonger hon, og ta også vi bygninger, ja. Men det veldig godt å ha bygninger, selvvann det, ja. Men det ikke det det dreier seg om. Den bygninger som god bor i, og som han, alle tunna mener vi, det menneskegjørster som har tid til mål honom. Og her bor han. Han han har gjort alt det som skal gjøre for at det kan lede seg gjøre. Og ta og i vidt, så ser dere allitt at det som han sier, det sannleisen og verleisen. Ta og kjenner vi kraftene ut i eisene. Det og her det som den flerfen, at det kan være ringt at finne år for det, men det er mest just. Og du nevnte jo Johanna, at andre, det sast ikke, men det så nekk vi akkurat tilvære som å skjønne, men det en øyelig avvirskan av åkene. Vi suttjer rekne, men vi suttjer ikke vinden. Men vi suttjer virkningen av vinden. Og da vi så kunne utnytte orsken og øyne, så var alt så øyelig glede. Da vindorsken gjør heimen grønnere, ikke kjenner på det. Det helt visst, altså. Det også med det som du nu nevner, altså, så. Altså, jeg vet, jeg tar til jeg skulle komme tankar av meg, som vi spør det nå, hvor måtte Jesus her vi Nicodemus sier vi, han vinteren blæser her, han vil, og til høyre solen, og man varst ikke hva han kommer kvelden, for så ser vi øyne hver jo når vi fatter det av antan. Ja. Altså, hvordan oi tørslet det hatt? Det er så løyt som vinteren, altså, oi tørslet. Men hvordan stor sannløyt er det ikke? Altså, man kan stetje av igjen. Altså, Jesus sier dette av Nicodemus. Han kommer til han av nått. Og han sier enda vi han til å rå her i jøten og vorste ikke alt dette. Altså, Jesus sparte unga til affære inn ut allar bästa som finns där uttala sig i. Självt om det var så kunde vi se abstrakt för det naturliga människan. Ja. Men det som han ville löja Nicodemus till, det var till att tryckva sig, att tryckva skriften, tryckva tog att han var insänte Messias. Men bäran som han, och vi skulle bära centerheimsens bortor och götarna vi åren. Och så för najetøyen i gang som nu och hon försökte ända najetøyen ända brott. Men han röttes, säger han en sant, men najetøyen ända brott. Men rötten höjres än. Alltså hon höjres än. Ja. Alltså för mer det bara en så stor värdelöjt att leva och ge sån.
at jeg har ikke klaret livet ut hvis det ikke var en verleisfirma. Det er ikke kunnet. Nei. Jeg ikke kunnet livet ut. Vi har sikkert sagt flere sånne for, altså, jeg har oppgivet. Jeg har oppgivet dette her livet og i min egen kraft. Så jeg klarer det slett ikke. Jeg var slett ikke nok disiplineret til det, og nei, man kan si at det hun er meg ikke, det var ikke noe som jeg har gjort til. Men så kom han. Så kom han og åpenbæret seg for meg, og i andan. Vi årene nå, vi andan. Og det er til måneden. Det er alle måneder. Det er alle månedene. Jeg har ofte haft alle sagt det som jeg har skrivet meg nyer her, at sannføring antans, vanna Ivans køvande rødt, og dette var en bestemt an det. Og løtte meg atlan dagen fra øynene til annan, av tar en kære bøtten og gods, som omdravs i støyringene, og jeg løtte til, å få at hei hodtidsen av Kristus. Anden fullførte setning Jesus er, til han undan løying og krossfesting okkara sier, jeg skal be av fægeren, og han skal gjeva til en annan talsmann, jeg vil ha tjatikon, vil utikon, tog det til kakne for bostor. Anta sannløygans, som heimren ikke kan få, tog han ser han ikke, og kjenner han ikke, men tid kjenner han, tog han vil ha tjatikon, og skal være utikon. Jeg skal ikke lete tikkum færleis etter jeg kommer til tikkara. Luttla stund at sett, så ser heimre med, ikke langkår, men tid sutja med, og jeg lever, og tid skulle leva, og tante er færa tid at sanna, at jeg i færgemunnen, at tid i mer, og at jeg i tikkum. Ja. At vi kommer i ötlån i trønn. Ja. Alltså att det är så att det är så att det är så bont och hjärta så att och koncentrera sig om det heter dessa kälten och jakon som här som detta livande vattnet springer ut och han säger här i Johannes 6 den första dagen högt inne. Han stod och röpte. Han nu tror och Lövi han sa skulle som skriften har sagt renna strömmar av livande vatten. Och detta säger han om antan att jag skulle få då i anten var ikke enn, då Jesus var ikke enn vår fullkommen. Men nu er han det. Men nu er han fullkommen. Då nu er det vit og han åt. Altså at det er nekka så halt understandende. Ja. Strömmar av nøye. Ja. Men han er ganske gjort ut fra Johannes, kjente kapitlet. Og alle sier her hodtøysen her, vi vinter og vi strømmer av vattnet, det er noe som alle tøyene er i rørsle. Vinteren er i rørsle alle tøyene. Strømmer av vattnet og eien, det er i rørsle alle samle tøyene. Og dette her løyve fra gode, som bor i åkken, det er i rørsle alle tøyene. Det beste vi kan gjøre, det er at... La det være rørsle. Ja, la det være rørsle, og flåta vitt, ja. Jeg minnes det vi sång og tjansjak pojkar i badnaskolan, skvattlar, mottlar, terskar, tottlar, en som avur til at tøyne lov. Og man mittlen gæra hårdt i etter færa, medan solen såg. Og så tenkte jeg, hva er det? At det er eien. At det er eien, ut i kyrkjø. Jeg har lust etter den. Jeg har vært i kyrkjø arbeid, og lust etter hans Janne. Hon renner så tatt for boi til honom som erste da. Så han er li om natten og hørst det til. Hvor var det som erste? Zacharias. Louis Zachariasen? Jeg var ikke den folklingeren. Louis? Ja. Vi sånk han var stå i kaur, badnakaur. Ja. Vel sagt, ja. Og eisen er det her som ofta kommer fram for meg etter vi gamle sankene. Vi tar jo hetta gamla mennesker akkurat var krossfest vi hånden. 4 av syntalika med skulle være til lunches. Så vi skulle ikke langt tjene syntene, Romlav 6:6. Du skal lete meg liv ut her, sier Herren ved meg. Minst deg er vitje vidt her. Og så der var løya kvalte, anten mynte meg stilst i Asanchen, nu solen kom i vester om, nu var luften var kalt,
man har en boja og en aja enn, nu en narskast myrka kvalt. Jo, han kallar en, høyrans kære rødt, kom til gamle favn mot oi. Og så har jeg lagt dette hele tiden. Men baden gått skaløse lenka tog, sværar attor onko tog. og hetta svær, ja, hetta svær gav vi nok så lunch, men ikke øyla lunch. Fra at han virja, ja. Det nok så tøllig at det gjør det mer tøyelig, ja. Men jeg spør jeg, hva svær gjever til herren og i daglige liv. Og så er det her prekve for at herren møgnet da, tog nøye gav og skjønner, og katt så et enkla god ikke, romdra og gjedl, og så heter det rett, fra hånden, vi hånden, og til hans her er jo alt. Hon var dårlig, og i alle ræver rammen, romdra og gjedl og 63. Jeg fann dette her, på Facebook, ta minner av. Ja, nettopp. Det som man har lagt skriva og lagt ut, ja. Så forskjellig, ta minner av. Ja. Altså, denne sannløyken helt en standant, altså, vi øynløyken. Ja. Det er akkurat det, til at han har gjort okken til ett, vi ser, og færgerna. Ja. Det er så siktene at det finnes ikke noe sterskere her, og i tilværende til menneskene enn akkurat her, enn det her vissan som talsmøren hele andre legger inn i okken. Hette vi høyre hånden til, og han høyre okken til. Vi er ett vi han, og han vi okken. Men så vil jeg ikke alltid tre. Ja. Det som omdreier meg ekkert enn jeg, og i tøyene, og i herren kanskje har brukt det med mest ut jeg godt. Det var han trygt og kvult i det som mannen, og det var særlig mennene. Øylig imisjer. Og jeg kjente det slett ikke innan og fra, altså. Og hva det tatt svi og såret. Men var så løs. Framme og i tøy som nå er jeg framme via spil og syntja og til dans og alt mulig. Men her opp det er jeg tørven der høtt og fire. Du trykk. Ja. Og jeg kunne ikke blanda meg noe i nærkert, og jeg har jo ikke blanda meg noe i tid. Nei, nettopp. Du tar rundt etter du, altså. Eller øyne rann etter du, for alle rinner. Ja. Ja, det er så kjølsamt. Ja, det er, altså, ja. Det her har vært kjent trygglegger fra det her. Ja, så tar det kjent. Det kjennes trygglegger. Så nærværende, altså. Ja. Som er grunden er literen til alle trygt. Ja. Det er ikke øyne sjalvån og ikke ørene. Det kan være sånn. Akkurat det som du nevnte, Janne, som heter vi kyrkjefolkebaptist, at du var ikke kommet for at gjøre nærkant til nærkant annet enn til det er, ja. Og det lukkast mest øyla stor øtterkja nekvån, da vi kommer fram og at det er bare vakt, tror jeg, at det får med til. Men og akkurat kall helt slett til at vi skal gjøre nærkant til nærkant annet enn til lærersveinar, som Jesus sier. Og det her er ikke mørk, det kjenner noen titler til. Tror jeg at dette her er antallet, og dette er ervet, og dette er personligt, og dette her er livgjevende, og alle mennesker har hentet samme tørven etter tog evige livene. Og det tykker vi bare at det hadde vært en fantastisk døme her om hvordan det her har kjent sin tørv, som jeg tykker alle mennesker gjør det, men hva skal jeg fære til? Hva kunne vi spørre? Hva kan jeg få noe fra som ikke krever noe av meg? Ja, så det er helt å forklare litt at ofte er det at du er gavmilder, altså. Er oppvaksen ved en øyelig respekt for at drutja, altså det heter det. Enda sier en sanger av forskene at drutjen til oi vårs fæt og legg, altså jeg vet ikke hvordan herren skal legge drutjen til oi vårs fæt, men jeg vet det at han kan legge til hjertet av øynene, så man mettast av tog som man eter, tog til ikke mer rett. Altså det er bort opp i tar pastar som det skulle være bort opp i, ja. Men så hitt
att du lärer det. Så nu är det att lära en egen löjka som är så dyrabärer och i det dagliga löjven. Att du vill ånga till missa natter, och jag vill ånga till missa natter. Du tar flotte sig in och utviser från min och löjve, att det som du ikke åtte, det måtte du ikke kjøpe. Det som du ikke klarer å betale, det måtte du ikke kjøpe. Tog et. Og jeg minnes en affær, og jeg fører om en post, og mamma har bestilt en bøk som i Øtemarken, det var Strømberg-bøk. Og hun ganske lige for lunch her nere i Pitterskale, og han spør om jeg skal ta bøk, den lige bare. Jeg sier, jeg tar ikke den ikke uten å betale henne. Ja, men ta leip 4 kroner, tror ikke jeg, sier han. Og jeg tar greie i pengene, og kom det igjen at vi bøkene. Det er mamma ikke bøy med. Hon atler seg å løse bøkene ut, det var slett ikke det, men hon er ordnet vi pittet om at han skal bare ha den litt inntil, da. Og jeg kan bare minnes til det her i Øtemarken. Det ble en øyemarsk for meg. Tog at just about det tog som mamma ber om. Og hun åtte ikke varene seg her 5 kroner som jeg giver pitta og finner alt å kjøre. Og det skapte jeg så respekt for tog som heter her som han sier at han var sparsommelig, sier han, men han var ikke gårdigere. Det är en månad av att vara samlare och av att gå i. Ja. Och det månad, ja. Ja. Och i mest det här mamma att hon ville inte att det skulle bli så läs. Att det varst. Vad är en andagsbok som är strömme i Ödemarken? Strömme i Ödemarken, det henne känner jag inte. Nej. Men det där Strömbergs böckerna här. Ja. Vi har så böcker som köpt och akkurat som till lust till serierna. Som de flesta köpt och det var så lätt läsligt och spännande att läsa. Eller immensvis. Ja, nettopp, ja. Lust och just antal jag kunde vara. Ja. Det var det. Ja, nämnde. Annars så han läsnar vi fick och tofton där vi får i husen jag lära böcker och följde. Så läser vi den här bok och kvalt Ottmarie och vi kvart ganska vi tar så sommerbok ofta. Hvis vi bara fick in. Arne vi såna och så läser vi den lite så som det passar. Tar vi för sång och så var det en lappa. Så sa hon annar och så när jag läser mer så släckte han så vakne lamporna och så svär by. Sanchen var bara en fjöl. Kammar var kallad lilla kammar och fjölen var 4. Och så var bottnar och en la innanför och allt utanför tammenste. Och så läser vi bouchen och de lilla 4 lite lampan luste och det var bara så. Och Arne hade vi så be ett land. Arne vi kom trick. Ett år vi blev bevårstade antalliga. Så kom alltid mamma innan och bär vi och vi tog upp att och ettla pappa där han var hemma så kom han in och så lät det dock när läsa något. För det inte en töljesång. Ja. Jag var som jag tog till det här men nu är akkurat att var det man var 9 ungefär. Men jag har ju så här ur Laxvik att det fäxt för så vill jag gå av vinner i Laxvik och det var 8 barn och jag kommer mala så allt där och bäge 2 kom till förkärliga tryckva yes. Jag någon dessa tojerna. Och mären kom först och i minns att jag kom att göra det var det första sommar i Malaj husen Sjönon han ta börja vi till antalliga ta vi hittade oss och jag bär Maljen in i chatten och så säger vi han om man tror jag Jesus han helt att man inte liksom det var 16 gånger loj säger tror jag han Jack och Chescho och han gjorde det och jag ser spurte han bara om han helt var nok. Att göra näka att ge sig gjort allt. Och så säger som har det för hus och mala en husne.
Og kvann øynast at jeg bjør i kona med 2 for drekka, bæg i 4 parst og 17 parst. Og så fortsetter vi å prata. Nævren og hon og jeg. Og så da jeg kom til jævlar, han bare kom til å male den slavene. Ta græt konan, tog jeg at Nævren var frelst, og hon var ikke. Han har lært å kjenne Jesus. Og hon kjente han ikke holde seg. Og han døde så fra henne. Jeg minnes på at jeg møtte henne ute og snakket med henne. Men det lukket som klarer jeg ikke til henne. Og så og jeg traff henne av sjukhusene i Klaksvøk, og hun la her til det sørste. Og ta græt hun og sier, nå til hun ikke be for jeg var. Så sier jeg at jeg skal ikke lage ut. Nå skulle vi gjøre akkurat som mamma gjør det vi med, og med som mamma gjør det vi til. Vi ber. Jeg ber først, så ber jeg til. Så ber jeg, og hun tok opp etter. Før var vi først, og så fortsetter jeg og ber Herren om at åpne etter best, og dyrer bare at hun også kunne glede seg og slippe hjem til hans her. Det var bare trygg, va? Takk mot det trygg som han gav henne. Og det beste henne til at det glede som av i. Ja, altså, det akkurat. Ja, det var troligt. Ja, helt understandende, altså. Som det var godt, og det ble i fjord til grever, så var det han som var i kapellen, og det ble griven fra kyrkene selv. Det det. Takk for det. Men skal du enda vi bena på en samvirken på? Ja, jeg går ferdig, takk for det, at det ble så hånalligt, kan du si. Det ble så hånalligt, at vi sitter her bare og samtaler om det her, og til hvert åkken nær, til hvert åkken vi andre tog innom, og vi kjenner Herre, Taivid, verelig vi vilja tog innom, og Taivid ikke Og til tøyn vilje, Herre. Det var tøyn vilje at gjøre åkken røyk. Det til at du gav det sjølvande det han for åkken. Og røykedømme som ikke kan valas her jeg gjør. Takk for det, og takk for det, så tjenest og takk for hese som har hentan hatt tjenet her, og takk for det. Alt til hentan det, Herre, i Jesu navn, amen. Amen. Så heseparten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre at takka for okken, og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av å redigere Ljøve, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer, og la meg legge til at parten av Gjerstamal som her var vært, takk kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Og heseparten, han kommer eisne å være lagt til her, og han kommer eisne å være senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. En av tusen takk for hesefer.